Och titta, där kommer tårarna. Åh. Hej och välkomna till en ny video från Spela med mig, leksakskanalen. Idag så ska jag visa er den här dockan som kallas för Crybaby. Och det är alltså dockor, det finns olika. Eller det finns en serie med olika. Och de kan gråta på riktigt. Här ser ni det lilla hålet i ögat där själva tårvätskan kommer ut. Och jag har visat er ett par av de här på kanalen tidigare. Så det här är nummer 3 i ordningen. Och just den här heter Fancy. Och hon har en jättesöt flamingo overall på sig. Som ni ser här på huvudet så är det en flamingo näbb. Och hon har en liten rosa lugg. Vi kan kolla lite på baksidan också. Här ser ni de andra dockorna som ingår i samma serie så att säga. Så som ni ser här så har vi ett antal olika. Jag tror att det var den här som vi hade tidigare på kanalen. Och den här. Så den här Fancy är alltså nummer 3. Okej, vi ska ta ut henne ur förpackningen och kolla lite närmare. Här har vi alltså dockan i sin helhet. Jag kanske ska tillägga att den här är för barn 18 månader och uppåt. Så det är alltså till för ganska små barn. Hon kan röra på armar och ben. Om man tar av henne kapuchongen så ser man här att hon har inget hår. Så hon ser definitivt bättre ut med kapuchongen uppe. Men här har vi även det här hålet där man ska fylla på vatten. Så att det kommer ut tårar. Men det ska vi göra lite senare. Vi tittar först lite på dockan. Hon har små typ fjädrar här på undersidan av armarna. Det ska ju vara en flamingodräkt då. Napp har hon också. Och poängen är alltså när man tar ut nappen så kommer hon att börja gråta. Så det kommer dels ett ljud. Och sen när vi har fyllt på vatten så kommer även tårar i form av vätska. Så jag har nu satt i batterier och vi ska demonstrera. Det kommer bara att vara ljud först för jag har inte fyllt på något vatten än. Så nu tar jag ut hennes napp. Och hon börjar gråta. Åh. Det här upphör då om man sätter in nappen igen. Så det är väldigt verklighetstroget. Igen. Hon slutar gråta så fort man sätter in nappen igen, så det är ju bra. Så man kan alltså rätta ut hennes ben så att hon ligger ner, eller så kan man böja dem så att hon sitter upp och även armarna går att röra upp och ner. Testa en gång till och tar ut nappen och sätter i den igen. Okej, nu ska vi alltså fylla på med vatten. Och det gör man här uppe på, så man får ta ut, man får ta bort kapuchongen och så får man öppna den här luckan som hon har uppe på huvudet. Och under luckan så gömmer sig då ett lock. Så man skruvar av och sen så fyller man med vatten. Och det är då det här som kommer rinna ut genom de här små hålen vid ögonen. Tårkanalerna kan man säga. Så nu har jag fyllt med vatten och jag ska demonstrera. Nu när jag tar ut nappen så förhoppningsvis så kommer hon även att gråta med riktiga tårar. Så vi ska prova. Jag ska bara sätta på kapuchongen ordentligt och sätta henne upp. Och nu ska vi testa. Så jag tar ut nappen och nu väntar vi bara på tårarna. Ingenting hände, jag testar en gång till. Det kanske tar en liten stund innan. Nu kommer de! Oj, det ser väldigt, väldigt dramatiskt ut faktiskt. Åh, hon ser jätteledsen ut, stackarn. Okej, jag sätter in nappen igen så hon slutar. Ja, det var faktiskt väldigt, väldigt gulligt med de här tårarna. Ganska så verklighetstroget faktiskt. Och väldigt, väldigt effektfullt.
Och som sagt, den här dockan är tänkt för barn 18 månader och uppåt. Så det är alltså ganska små barn som det här lämpar sig för. Jättegullig tycker jag. Gullig dräkt. Roligt det här med tårarna och allting. Så en jättebra leksak till exempel småsyskon. Skriv gärna i kommentarerna vad ni tycker. Skriv och berätta om ni har en sån här. Glöm inte att ge mig en tummen upp och prenumerera även på vår kanal. Vi lägger upp nya videos varje vecka. Tack så mycket för den här gången och vi ses i nästa video.